Man ska måla tillräckligt tjockt. Och hur ska man då kunna veta detta? Jo, det finns små enkla knep. Och det här är viktigt därför att livslängden på min träfasad är beroende av hur mycket färg och hur tjocka färglager som jag kan få på. Om jag då har 2 färgprover här som jag testar mig själv på, det är målat på en plastficka, så lägger jag dem sida vid sida och färgen är täckande. Den ena är 50 my tjockt och den andra är 150 my tjockt, men det är målat en strykning. Det är viktigt att måla tillräckligt tjockt för att inte bara täcka utan också för att skydda och ge färgfilmen och fasaden ett långt liv. Man kan prova detta själv genom att måla på till exempel en sån här plastfilm. Och om jag lägger dem sida vid sida så kan man se att de har ju egentligen en god täckförmåga båda. Men om jag lyser bakifrån så ser du att det inte täcker så mycket som detta. Det finns ett litet hjälpmedel, man kallar för mykam, en liten tandad bricka med olika skalor. Jag väljer en från 25 till 150 och de taggarna är olika långa. Och tar upp och sen kan jag räkna hur många taggar har blivit gula. Och då är 25, 50, 75, 100, jag går upp ända upp till 150. Alla taggarna är gula där. Här har jag bara de 2 första taggarna gula där. 50, 150. Det här kan gå an invändigt eftersom slitaget inte är så stort här. När det gäller utvändigt så är det 150 my som gäller. Om jag då lyser så ser man att det är tunt. Och här ser man att det har en helt annan täckförmåga. Priset att stryka tunt och stryka tjockt är ju detsamma. Tiden är detsamma. Men livslängden är många gånger längre på en träfasad målad på det viset än på detta viset. Och det här har varit i bruk ända i modern tid när man har målat ubåtar på Kockums till exempel. Där kontrollanten hela tiden gick bakom målaren med en mykam och testade. Det är ett sätt att enkelt under målningens gång testa tills jag får den känslan i penseln och erfarenheten att jag inte behöver den längre.